Cualquiera. Desolit. Stackars Bengt. Jag tror fröken Wyldeckes bror håller på att komma till medvetande nu. Blanche. Nej, det är jag. Vill du ha lite vatten? Varför drar ni inte upp rullgardinen? Seglen. Ser du det inte? Jo, jag ser allt framför mig.
Men varför är du inte här? Varför ska du behöva begrava dig i djurskogen även om din bror? Ja, men förstår, jag har inte kunnat lämna Bengt än. Jag var så rädd att han skulle... Hur är det med Bengt förresten? Du förstår, Blanche här också. Hon verkar väldigt nere än. Så hon är nere? Ja, stackare. Jag är inte någon Lotta-typ precis. Jag menar uppoffrande och sådär, men... Hon var väl på sitt sätt kär i Bengt. Va? Du, hon vill tala med dig. God dag, Agneta. Ja, Agneta, jag tycker nog att det var fegt om att jag tog emot Bengt innan han sände dig tillbaka. Gjorde du inte det, va? Men det var det enda möjliga för oss, Agneta. Jag tänkte ju så klart. Jag menar, han vet hur känslig jag är. Jag måste ha förstått att jag inte kunde träffa honom. Det var Einar, han hälsar så mycket. Det var bestämt din tur. Här. Tusen bravo! Du fuskar. Ja, jag vet att du inte gör det till din egen fördel, men vi griper inte förutmjukande det. Jag försöker ju bara muntra upp dig. Jag vill hellre bli lurad av elakheten och medlitande. Det... Jag vet det. Det är outhärdigt. Allting är outhärdigt. Vad jag än försöker göra för dig så blir det bara utom dig. Det är varmt som på sommaren, med en klarhet i luften. Som bara hösten har, Beatrice. Men hur många förstår att ta emot en sån dag som en nåd? Ja, hur många? Tänk bara på vad du och jag läste i tidningen nyss, Augustin. En man förskingrad, bryter mot den gudomliga lagen med sin girighet och sen tar han sitt liv. Ja, men det var väl hans liv? Beatrice anser att självmord är detsamma som mord, rätt och slett. Ja, är det inte det då? En förbrytelse mot livet. Vi vet ju inte vad den mannen har genomlidit. Allt kan bäras, Agneta. Smärtan och lidandet hör också till Guds plan. Han kanske har drivits av förtvivlan. Förtvivlan? Vad är förtvivlan? Ett ögonblicks otålighet ur det stora perspektivet. Nej, vad ser jag? Har Bengt fått sin klocka? Går det bra att känna vad klockan är? Nej. Det gör det visst, det måste Beatrice. Och idag har Bengt fått den där nya maskinen som man kan skriva prickskrift på. Men vad känner du till? Vem ska jag skriva till? Till mig själv? Och hur går det med överspelningen, Bengt? Jag är rädd att Bengt inte haft någon vidare arbetslust idag. Nå. När nu Agneta reser ska vi sätta fart på lektionerna, inte sant, Bengt? Ja. Och så kör Augustin fram bilen så fort vi har druckit kaffet. Ja, Beatrice. Har Agneta fått med sig allting nu då? Mm? Jag är så glad att Bengt stannade. Jag vet inte hur vi skulle klara oss annars. Det är väl inget fel med bilen, Augustin? Nej, nej. Den här automobilen krånglar aldrig. Den har bara sina små egenheter just vid starten. Är det inte enligt? Hur står det till hemma? Far har gått hem. Kära barn. Kom får jag hör. Vildeke kan spela. Fru
hugga honom. Det här Ingrid Olofsson, hennes far har nyss dött och hon vill ge honom en hederlig begravning. Men klockan har blivit sjuk och ingen kan spela sorgmars. Vill inte Bengt göra det? Hur skulle jag kunna göra det? I all världen. Jag trodde att det var hunden och så är det en liten katt. Det är bara jag. Och varför bor bara jag på alla fyra av skräck? Jag tror jag kan gå. Ja. Fortsätt ni bara, mig stör ni inte. E. S. O.
Ingenting. Bara det att jag försatt tillbaka till en sexårig stadium. Jag kan inte läsa rent. Begriper ni vad det betyder? Ja. Vänta ett tag. Ja. Ska ni gå något ärende sen? Jag ska gå och hämta mjölken. Får jag gå med? Ja, vi kan gå nu med detsamma. Jag ska bara ut med. Hallå, vad tog ni vägen? Jag bara hälsar på några som jag kände. Vad gör ni nu då? Nypon, frostbitar och med hemskoda. Jag trodde bestämt att jag ville att jag skulle tycka om det. Slå om bära. Hör nu lilla kalven, om ni springer omkring så där så trillar jag i diket snart. Förlåt, jag glömde. Ni tycker inte om dem heller. God dag, Ingrid. God dag, Vildeke. Jag har länge tänkt söka upp er. Mitt namn är Kerman. Kyrkoheden. Jag hörde. Så, det var skickligt. Jag vet inte haft nöjet att... Jag hörde kyrkoheden på begravningen. Ja, visst, Jenny. Ni spelade. Jag sökte upp er efteråt, men det hade ni redan gått. Nå, hur är det med dig då, lilla Ingrid? Tack, bra. Du får komma till mig nu så vi får tala sig om vad du ska ta det för. Bara bouppteckningen blir klar. Ja, tack. Ja, välkommen och hälsa på mig när ni har lust. Om ni vill låna böcker. Ja, varför inte? Ingrid läser som en hel präst. Jag hoppas att hon läser högt för er ibland. Ja, det har vi faktiskt inte tänkt på. Där tätt ogenomträngligt mörker låg överallt det jag försökte fatta. Så kom kärleken och frigjorde min själ. Det var som inte kärleken kommer till. Alltså, kärlek. Mörker och dödstystnad hade varit min enda erfarenhet. En tid ängslades jag och slog min själs vingar blodiga mot det galler som höll om mitt fången. Nu jublar jag i den starka, fria känslan av att kunna tänka, handla och sträcka mig efter det som ovantill är. Ni skrattar åt mig. Nej, inte åt det. Det gjorde ni visst det. Men jag försöker ställa in. Fortsätt. Nej, ni får inte. Det är så dumt. Ska vi fortsätta? Vill ni det? Säg, vad var det som lät så löjt? Ingenting. Det var någonting och jag vill gärna veta vad det var. Lite grann var det kanske att ni predikade så högt och entonigt. Men hur ska man läsa då? Om man pratar. Inte kan man det egentligen. Försök. Det var en sak här som jag tyckte så förfärligt mycket om. Här är det. Det är längre så att endast en klass äger tillträde till kunskapens lustgårda, dess portar stod vidöppna på gatornas och grändernas fattigaste befolkning. Är det inte vackert? Är det sant då? Jag vill att det ska vara sant. Visst vill ni inte att vi ska hålla på längre nu? Ja, men vi fortsätter väl imorgon. Ja, gärna. Ljus. Du slocknar. Ja, men ta mig i handen så ska jag visa vägen till hallen.
Det är fru Skröders rindeskåp. Det är lustigt. Jag var så känslig för lukter som barn. Och det kommer igen. Jag skulle inte våga säga det till någon annan. Men faktum är att jag känner igen folk på lukten. Luktar jag gott? Jag har lite kallt. Som söt mjölk. Tack, Birgit. Har ni läst i bok så länge? Oh, ja! Och vi har fått lov till det. Vi ska läsa många, många böcker. Hela vintern. Det kan aldrig vara bra. Du ska hålla på det. Du är gammal bondesläkt. Och lika god som löst folk från stan. Du må vara härskap eller så. Har du redan blivit hårfäng och högfärskal, flicka? Nej. Jag känner efter en fräkning. Vad känns det när jag gör så här? Tokig. En rätt, vilken staten erkänner var allas, är rätten det borde jag måste. Borde jag måste, det vill jag ha. Inte sitta och hacka, inte skämmas. Är du inte klok? Står du spritt naken och tvättar det? Ja, men det ska man egentligen. Visst. Kan jag få en femma i förskott? Vad ska du med den? Jag tänkte köpa en pool. Det luktar riktigt gott. Åh, du går långt. Vad är det, Louise? Ja, jag skulle ha 5 kilo vetemjöl. Och 2 backar han tror jag.
inte färdig. Tack så mycket. Har ni skrivit det här? Ja. Om hur i all världen kunde ni det? Det var ingen konst. Jag bara såg på hur det ville det gör. Det är 17 också. Det här har jag hållit på i flera månader och tycker att det är svårt och besvärligt. Och så lär ni er det på 5 minuter bara genom att kika mig över axeln. Jag kan det ju inte. Jag bara kunde härma några prickar som lite vanliga tryckta bokstäver. Det var snällt av er i alla fall. Tack lilla Kalle. Så gör ju kalvar alltid. Gjorde de hemma när jag gick ut till dem om morgnarna. De var en skojig strevtunga. Är det pengar? Nej, det är bara en ansökan. Var jag nu hade chansen att komma in också? Oh, ja, säkert. Jag vill att spela så vackert, så vackert. Så jag riktigt fryser på ryggen när jag hör. Nej, kom igen. Nej, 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 lätt, lätt. Men inte staccato för det. Och så sug inte på tonerna. Jag kan inte bättre. Jo, du kan. Kom igen så. Jag tänkte att det skulle smaka bra med lite kaffe innan ni börjar. Ja, det var just vad vi behövde. Tack ska du ha. Märkvärdigt vad den där flickan har vuxit till, säger vi inte. Har hon? Ja, tycker du inte själv hon är behändig? Jo, hon är rar. Jag skulle ju få en fru som kunde pyssla om dig hela ditt liv. Pyssla om? Tack så mycket. Kan jag aspirera så högt som att bli gift med lillpigan? Sämre kunde du få. Förresten kanske hon inte vill ha det. Nej, visst nej. Min enda chans är ingen chans. Mitt namn är Wildecke. Direktören annonserade efter en pianist. Det var tusan, men ni är tidigt ute. Ta bort handduken, agent. Skaffa en kallbit. Kallbit, sa jag! Grabbar! Det var både sent och gott i natt. Sätt mig över pianot för att höra vad ni spelar. Var är pianot? Var är pianot? Är ni full så här dags eller står ni och driver med mig, va? Ser ni inte att jag är blind? Nej, nej. Ni skulle ha min baksmälla, då skulle ni få se att man inte märker någonting.
Jag ska hjälpa dem. Sätt igång och... Vad ska jag spela för någonting då? I vilken genre? Spela någonting snyggt, det är klart, mamma. Nej, något snyggt sa jag inte. Den där olåten. Ja, det är fint. Det säger Claesson. Claesson, det är min fiolisse. Det är min smak inte. Ja. Jag vet precis vad kunderna vill ha. Det ska de få också. Min restaurang är först klass. Det ska ni veta, herr... Vildäcker. Ja, just det. Just det. Det är därför jag skaffar mina musiker själv. Jag vill höra att de kan spela sånt som kunderna vill ha. Vill de ha det här då? Ja! Det är bra att ni hänger med i negerskrammet, men det ska vi ha på danskvällen. Tacka vet jag farfar dansar gammal vals. Det är ju inte precis vad jag hade tänkt. Jag vet aldrig, det kan hända att det intresserar fruntimmespubliken. Eller Wildenberg eller vad ni heter. Vad har ni för villkor? Det gamla vanliga. 400 i månaden. Ja. Ja, just det. Fri kostnad. Allting är först klass. En öl om dagen. Men logi, det får ni hålla mig själv. Jag kan ordna det också, det ska jag göra. Och så smoking. Men inte på förmiddagarna. Varför inte det? Ja, men jag tar inte plats som kypare. Hör du? Tar inte plats som kypare? Alla musiker är lika högt. Men där, han är gammal i gemet. Det hör jag med nästan. Förlåt mig. Varför skulle det inte vara smoking på förmiddagarna? Ja, jag tycker att det inte verkar riktigt först klart. Ja, jag får tala om det. Kan ni skriva kontrakt eller kan ni inte? Ja, gärna det. Gärna det. Läsa. Jo, tack. Vad håller du på med? Vad står det? Miramar. Min kära Bengt, tack för ditt kärkomna brev. Det gläder oss att du har det bra och att du har en snäll gosse som hjälper dig. Det är tyst och tomt här på det där jävla stället, ja. Med bara oss gamla sen du är borta och lilla Ingrid läser på sin realexamen. Men Augustin och jag har ju alltid varandra och även ålderdomen och ensamheten har sin skönhet. När man med förtröstan överlämnar sig åt den stora planen. Den stora planen är kyss med jag. Håll käften och läs. Med många, många varma hälsningar. Din tillgivna gamla vän Beatrice Schröder. Vi har bråttom till restaurangen.
Ja, du ser då förlivad ut i den där tröjan, Claes. Ja, det kan. Här håller en annan på och försöker göra det hela flott och modernt. Och så ser du ut som en gammal realiserad vinekorn. Du har ingen humor, Claesson. Nej, det kan. Nej. Ave Maria. Jag har inte fått noterna utskrivna till henne. Inte nog att man ska göra sitt återöj i den här jävla kottan. Man ska också tvingas att spela tillsammans med förbannade amatör. Krögen mot var... Jag vill inte spela lite hygglig musik. På sparkt av krog inom 2 röda minuter. Tack så mycket. Han kommer. Jonkens bön. Måste äta lite bättre, herr Vildäcke. Ni är snart så mager så ni sticks. Har du stuckit till Gördis? Fröken Gördis för er, om jag får det. Förbannade Paganini. Håll du väl med Gördis, annars saktar det som fasen. Hon är farlig. Varför hatar ni varandra alla på det här stället? Alla bits efter alla. Det är krögarns fel. Alltid som förgiftat där han är. Han är fan själv. Du har fått krögan på hjärnan. Visserligen är han en flodtest, men det är skönt på ett sätt. Han är åtminstone lite lättsårad. Men om man skulle vilja såra honom. Om man skulle vilja ge sin odödliga själ för att såra honom. För alla de gånger han har trampat på honom, spottat på honom. Som han inte kan det. Därför att ingenting biter på flodhästhuden. Då går man sönder inuti. Men vad är det här, hörru? Här kan vi väl inte stanna? Sicken kvinna. Jag var hungrig. Vi kan väl äta lunch åtminstone, va? Nej, jag vägrar. Nej, vi bilar vidare, hörru. Alltid finns det något som är roligare än det här. Kom så går vi, hörru. Om du vill. Hår som en äng. Färgad förstås. Nej. Det var det inte. Vet du det? Kan du ha med en tia? Du kommer inte med en skit med 5 då inte. Ja, men jag har ju bara 10. Se själv. Jag fick dem på posten i morse. Ja, det är 5 5. Du kommer ihåg fel, gossen. Nej, det gör jag visst inte. Det måste vara någon som sker för mig. Jag har misstänkt hela tiden och nu går jag till polisen. Nej, gör inte det. Det är krögan, förstår du. Det är ingenting att göra åt det. Vi är hans slavar. Vi måste finna oss. Jag tänker inte finna mig. Du, kom ihåg en sak. Det är bättre att bli lurad av elakhet än av medlidande. Jag skulle bara höra om herr Vildäcke ville något. Hur länge har du bytt ut pengar för mig? Inte jag. Hur kunde ni se det? Din förbannade fehund att begagna dig!
slut. Och blått ögon har han fått också. Gör du inte evigt älskling. Jag känn till honom bara. Känn till honom. Ja, det är bra. Det här ska polisen få reda på. Det ska stå i dyrt. Förbannade överklassare. Han har stulit pengarna med hela vintern. Ni ljuger. Han erkände indirekt nyss. Det var bara jag blev rädd, mamma. Han kan inte bevisa någonting. Håll käften, ditt fel. Men där hör ni fel. Han har inte stulit. Har du gjort det, Evert? Nej! Hjälp mig, mamma! Kom! Ni ska få höra av oss. Håll mun på det grym. Ja, min kära Veldek. Det här var en tråkig historia. Mycket tråkig historia. Ja, det är det verkligen. Ja, ni förstår att modern är mycket uppritad. Ja, det märker jag nog. Men om jag lägger mig ut för det så kanske hon nöjer sig med en ursäkt och låter det stanna med det. Skulle jag be om ursäkt? Ja, vore det inte fördelaktigast för dig själv så kunde man kalla det hela för en olycklig tillfällighet. Det har varit infant knepigt uträknat. Och det har inte alls varit någon tillfällighet. Ja, det är beskyllning. Var inte det vi skulle tala om nu? Jo, det är det enda som här finns att tala om. Ja, nej. Har ni några bevis? Vad är det som säger att inte ni själva som har bytt ut sedlarna? Det är ett ord mot Evert. Ja, det kanske är mitt ord mot hans. Men vem anser det här kluget trovärdigast? Ja, det är vad ni säger det. Men vad svarar ni på deras beskyllning mot er? Mot mig? För att röka ihop. Herr Kruger får förlåta mig, men faktum är att den grabben tigger om stryk. Det är inte det värsta. Förstår ni vad den stackars arma modern kände när hon kom in här i rummet och såg sin son i klona på er? Med kläderna nästan avslitna. Det är kriminellt. Och jag fullt så gripande var det väl ändå inte. Herr Kruger talar som om jag skulle ha överfallit en ung dam. Jaså, det är det ni har kokat ihop. Stryk skulle du ha. Det är bra att ni tar er sol. Det ser ni. Den ena anklagelsen är lika bra som den andra. Det spelar ingen roll för er att den ena är sann och den andra falsk. Inte den minsta roll. Adjö. Det var så sant. Det är ju snart dags att gå ner och spela. Ska jag hjälpa er eller ska jag ropa på Evert? Jag går inte dit med. Så. Intressant upplysning. Ska vi göra med det lilla kontot? Som ni skrev på i förra veckan. Mm. Ja, jag kommer. Det är bra. Adjö. Den tiden då min Holgersson tog omkring med
Det är Hedström, musikdirektör. Tjena. Nej, fortsätt bara. Jag ska bara göra den fråga. Varför kom du hit till blindskolan? Jag blir pianostämmare. Jag satt och hörde på den nyss. Det är ingen tvekan om att du bör bli musiker. Det tyckte de inte på akademin. Men jag har fått nog av musik med matos. Skit i det med att bli fattig bara jag slipper krukor. Du, jag har en kurs för kyrkomusiker varje år. Vad kan man bli på den? Ja, man kan ta lägre organistexamen. Och söka tjänster i mindre församlingar på land. Två människor. En plats där det är lätt att hitta. Jobb som man vet att man kan sköta. Men är det inte ohederligt att välja sånt yrke? Varför då? Jag är inte religiös. När prästen är from med klockan ateist. När det inte är tvärtom. När börjar den där kursen? Du kan få börja redan nu med detsamma. Men du ska inte nöja dig med en lägre examen. Du ska sikta på den högre. Vad säger du om det? Nej. Jag kan inte. Jag är ju tävlan. Jag vill existera och ingenting mer. Du har inte rätt till den sortens anspråkslöshet. Dina blinda kamrater behöver dig. De behöver att du med din person och ditt arbete för deras talan i hela ditt liv. Jag kan inte. Jag vill inte. Plåga mig inte. Sylvia skriver upp satte bonus så får jag ligga på knä vid byrån. Ingrid. Tänk. Det här är två kamrater till mig. Jag är Vildäcke. Larsson. Nord. Vildäcke. Vi tog realen tillsammans. Vi pluggar Ebba och Anton vidare på studenten. Lediga stunder. Här är korrespondens. Det är svårt. Ja. Det är lite marigt med språken. Hörru du, går du inte på blindskolan? Jo. Förlåt att jag hoppar på er så här utan vidare. Jag kanske kommer att störa. Nej, inte alls. Jag blev bara så förvånad. Nej, jag måste sno mig till tidningen. Ja, jag med. Hej. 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 Ja, hej då. Hej. Den här känner jag igen. Samma gamla katt. Det var kär. Får jag göra så här? Hur kunde Bengt känna igen mig? Jag kände igen din röst lika säker som jag hade sett ett bekant ansikte i klart solsken. Jag blev så himmelens glad. Blev inte du det allra minsta? Jo visst.
Nej, det blev det inte. Blev du ond därför att jag kom och skrämde bort sina kavaljerer? Kunde jag gått med dem? Men vad är det då? Och varför svarade du inte på mitt brev? Det låter fånigt. Det var delvis det att jag inte visste vad jag skulle kalla det för. Va? Ja, det är lätt för dig att tycka att jag var idiotisk. Men det var inte lätt för mig. Nu sa jag Bengt därför att det skulle låta underligt för pojkarna annars. Men frus hade jag aldrig sagt annat än herr Vildek. Ja, men snälla lilla Ines. Jag är inte snäll och jag är inte liten. Och jag vill inte ha bekanta som är för fina för mig. Och som på ryggen kallar mig för lillpigan. Ja, men det har jag väl ändå inte gjort. Ja, du visste det. Därför är det bättre att jag går till mina egna vänner. Folk av min egen sort. Ingrid, vänta ett tag. Och hör på mig också. Jag vet inte vad jag har sagt som har sårat dig så, men tycker du inte att du fått revansch nog när du ser vår nuvarande situation? Vår nuvarande, du menar? Har du inte tänkt på att du är på väg upp för den sociala backen och jag är utsökt? Nej. Du går på seminariet, va? Ja. Om några år ser du lärarinna med inkomst och ställning i samhället. Ja, jag är pianostämmare eller kafémusiker eller någonting i den stilen. Bengt och Fli. Jag mår illa när du säger på det viset. Det är bäst att man lär sig tåla sanningen. Det blir ändå aldrig sanningen än det. Nej, kanske inte hela sanningen hoppas jag. Ingrid. Om du visste vilken söt människa, vilken riktig människa du är. Så skulle varken jag eller någon annan kunna såra dig. Hur dumt igen där och så. Har du märkt att det regnar på oss? Det har du gjort länge. Vad ska vi göra åt det? Jag bor alldeles här en tid om du vill följa med upp. Ja, det är ett gudfruktigt hus med kammarorg och så behöver du inte vara orolig. Det gör jag alltid undrar. Det är någonting mitt emellan harvvällingar shoppar. Det är svårt att se det här. Skönt i alla fall att de inte var snusbruna. Minns du Skröders kött när vi satt uppspetade och läste högt? Som jag var rädd. Och som du predikade. Skönt. Och som jag har längtat efter att få höra dig igen. Jag vill så gärna läsa högt för dig. Men du har väl mycket att göra själv. Jag kan ju inte ta din tid. Men vi kan väl byta tjänster då? Hur då? Jag höll inte på att komma in på skolan för jag kunde inte spela. Ja, men det kan jag lära dig. Det var kul. Du kan hjälpa oss med så mycket. De här pojkarna och mig. Kan jag? Ja, med språk och allt möjligt. Vill du? Ja, det kan jag väl. Vi som är fattiga, vi ska hålla ihop. Vi ska hjälpa varandra. Det säger Ebbe. Du är väl lite fattig i alla fall? Ja, det kan du tro att jag är. Härligt. Vi är på samma plan då. Men jag har saknat någon som man kan vara sig själv med. Så som man kan vara med dig. Och jag... Nej, du. Du har inte saknat mig ett spår. Jag är just med sorg upptäckt. Ingrid. Mm. Hur ser du ut nu? Tycker du illa om ifall jag rör vid dig? Det får du gärna. Har du märkt att jag blir rak i ryggen? Skulderbladen ser inte ut så där som du brukar skratta åt. Jag tror hon har gått och blivit vuxen. Och mycket söt. Tycker du aldrig förr? Det gjorde jag säkert. Du märkte mig inte än. Jag märkte dig alltid. Då täckte jag efteråt. Ingrid. Nej, Bengt, du får inte. Du är inte rädd för mig. Nej, det var inte det. Skål. Vi ses väl igen? Ja visst, vi kommer överens om. Thank you.
Låt mig, jag får den inte ren. Och jag var ju om du inte skulle komma. Jora, jag hade ju en del att prata om. Ja, det måste ni ha. Att du inte har nämnt någonting om honom. Måste gud, längre. Tackar säkert förrest. Du måste vara död också. Han spelar hemskt bra. Jag vill gärna hjälpa dig med din franska. Cosinus alfa minus cosinus beta är lika med minus 2 gånger minus för alfa plus beta genom 2 gånger minus för alfa minus beta genom 2. Cosinus alfa minus. Det vilar inte. Har du lust att prata ett tag? Jag kan inte sova. Nej, inte jag heller. Det är så svårt att vänja sig vid det här. Att det inte är någon skillnad på dag och natt. Ja, det är svårt. Men man vänjer sig. Gör man? Tror du på det själv? Nej, du har nog rätt. Man vänjer sig aldrig. Bara tanken att det aldrig mer blir ljus. Och aldrig mer mörkt. Aldrig mörkt, sa du? Nej, ljust och mörkt. De orden säger oss ingenting längre. Menar att för oss är alla katter grå? Ja, ungefär. Nu ska han lära sig binda borstar. Fast händerna riktigt längtar efter att få hålla en slägga. Ja, det är hårt. Men det är ändå inte det värsta. Inte heller det att den är fattig som en lus. Vad är det som är det värsta då? Att vara ifrån Elsie. Är det din fest med det? Nej. Min hustru. Vi är nygifta. Vi är nygifta. Och så ska jag råka ut för det här. Vad ska jag ta sig till? Nej. Vad bråkar du för? Du har en hustru som du är kär i och som du kan vända tillbaka till. Tänk på oss andra. Bara Elsie orkar vänta på mig. Du förstår, Elsie. Hon är så glad och livad. Jag kan ju inte ens skriva till. Det ska jag hjälpa dig med. Men jag kan ju inte läsa hennes brev. Jag har fått 2 stycken här. Kan göra mig galen. Ja, men det kan vi ju få hjälp med på skolan. Du känner inte Elsie. Tror du att det passar att en skollärare läser vad hon har skrivit? Hon tänker det. Hon skickar med ett fotografi också. Sista brevet. Det kan väl inte vara något annat det. Hela fridens dag gör du. En framtidsbild. Nej, du får inte skoja med såna här allvarliga saker. Är det du som är den där allvarliga saker? Det var inte bara skojar. Jag tror att det kommer att bli en stor man. Ja, men det är inte mig personligen saken gäller. Jag menar som du menar. Att du kommer att uträtta någonting stort. Ingrid. Aj, Jeppe, det gör mig illa. Vad väldigt för fröken att bli vältålig. Ja, jag visste inte. Har jag nog märkt. Du tycker att jag är råhyvlad ibland. Nej, Ebbe. Men ikväll skulle jag vilja vara fri. Har du aldrig känt att han vill ha sitt ansikte för sig själv någon gång? Nej, inte gentemot dig. Du ska inte tro att jag har några hemligheter för dig. Har du inte? Nej, jag vet inte. Är det någonting med honom som du träffar ikväll? Varför ska du alltid trampa stav på det där viset? Jaså, det är redan helig mark. Du är dum. Ja. Jag är hemskt dum. Då säger vi det då. Pratar vi inte mer om det här. Nej, måste få vara för mig.
Du är en konstig kropp. Du har dina idéer. Du är inte arg, va? Nej, du tror väl inte för sig. Ha det fint. Du är rar. Måste vi jobba med. Nej, men låt mig, varför ska du passa upp oss? Åh, förlåt. Nu glömde jag vara fransysk igen. Står jag er om jag plågar det lilla pianet? Nej då, plåga på du bara. Månader. Låter lika jämmerligt ändå. Nej då, inte alls. Ta om det igen så ska du få höra. Fy fan vad man blir stel i musklerna utav det här stugsittandet. Ni behöver Ebbe fälla trän. Ge dig på palmen där borta. Kom och bryt arm istället. Om du törs. All right. Börja. Akta möblerna! Jag ser hur det går när du ger dig på en skogsugare. Jag är definitivt tillplattad. Tack så bra för idag. Kom in. Varefter den unga kvinnan följer den starka. Varför säger du så? Märker du inte att jag skojar? Lät inte så. Ingrid har blivit så känslig för tonfall på sista tiden. Ja, man kanske får passa sig i umgänget med blinda. De kanske plötsligt genomskådar saker. Vad är det nu då? Det blir ni högtragiska mitt uppe i alltihop. Nej, förbanna mig om jag begriper mig på era krossidöller. Ebbe! Strunt i krossidöllerna och ge dig iväg nu. Båda två. För all del, gärna för mig. Har du inte sett min ena sko? Nej. Ja, det var min santur som bjöd Ebbe. Anton trampas på tån och han... Vad är min sko? Vad gör du om det är tjock och rektor Bengt som bjuder upp dig? Hallå du, vakna. Va? Tror du att han kommer? Ja, gör han väl. Tror du smörgåsen är räcka? Och jag tycker jag bredde 100 min. Nu har du fått snurren direkt. Vad är det? Titta, du har knyckt min sko. Så jag bär mig åt. Du kan snart bli professor direkt. Jag ska kila nu. Jag tar en omväg först. Nej, men ska vi inte ha sällskap? Jo, senare. Hej! Ben. Hej! Hur har du det? Bra. Vill du inte veta av mig mer? Jo, visst. Förlåt att jag var stings precis. Är det inte idag som ni har en danstillställning? Jo, jag är på väg dit. Jag tyckte att... Att vad? Att jag ville visa mig för dig först. Det luktar gott. Är det mycket fint? Mm. Har du en ny klänning? Ja. Vilken färg? Blå. Som Briette Miguel? Nej, som blå. Så jag pressgradar i håret. Ja, det tycker jag att jag är löjlig. Jag tror att det är mycket vackert. Jag önskar att... Har du inte ångrat att jag vill gå med? Nej, det förstår du väl att jag inte kan. Förstår jag inte alls. Jag tror att du dansar bäst av allihopa. Ja, då ska jag inte ta dig ur den, tror jag. Men jag kan följa den bit på väg.
Varför blev du så frän mot oss sist? Inte mot dig. Men du får finna dig att rivaler inte älskar varandra. Men du förstår väl att det inte känns. Som min rival, nej. Nej, det skulle bara en sära för när som frisk, strong man. Troligtvis. Ja, det är möjligt. Men förstår du inte, Ebbe blir för mig inte bara Ebbe. Utan en seende. Den som jag alltid måste ligga under för. Men det gör du inte. Jo, visst gör jag det. Ebbe, han har väl aldrig sitt liv haft en sömnlös natt. Vad vet du om det? Hans far kom i fängelse för dråp. Han fick försörja sin mor och sina syskon från han var 15 år. Poäng för Ebbe igen. Förresten, vad lönar sig att prata om det? Jag gissade rätt om förhållandet mellan honom och dig, va? Ja. Ingrid. Hej, hej. Jag hoppades just att du skulle vara här. Hör du? Mm. Det är en väldigt tjusig konsert på radio ikväll. Alltså, nej. Skulle inte vi kunna höra på den tillsammans? Nej, jag har inte tid. Har du inte tid? Nej. Else kommer ikväll. Alltså, gör hon det? Det var kul för dig. Ja. Du kan väl gå med ner till stationen och hälsa på honom? Nej, det förstår du verkligen. Det kan du visst det. Så kan vi ha en trevlig kväll tillsammans alla tre. Nej. Jo, det kan du visst det. Kom med nu bara. Ja, all right. Jag förstår inte vad jag skulle med att göra. Just det. Nu kommer tåget. Ta vägen. Jesus, men bra. Björnsson kan lära sig att tömma tunnen är fint.
Gud och sand ska man ha ett svinhus. Vad vill ni? Stick inte omkring här. Ut med er. Jag orkar inte längre. Bing. Jag har letat så efter dig. Ingrid. Jag kände att du kom bort. Du fanns inte på ditt rum. Du fanns ingenstans. Och jag trodde aldrig att jag skulle hitta dig mer. Vad menar du med springa iväg på det sättet? Jag tar det för tom. Ingrid är väl inte livegen heller? Lägg dig inte i det. Det rör bara Ingrid och mig. Det rör mig i allra högsta grad. Tack så bra. Det var första gången som du behandlat mig som en vanlig, normal människa. Men det här med Ingrid och mig, det kan varken du eller någon annan kunna göra något på. Mina kyrkoherdarna vill inte få gifta oss. Ja, jag måste på det bestämdaste avråda er från något så huvudlöst. Kyrkoherden kan hindra vixen tills Ingrid blir myndig. Men hur kan ni hindra sig från att leva ihop ändå? Nanna, jag vet mycket väl sättet att stoppa er. Om ni är den anständiga person jag tror. Hur då? Med vad? Eller genom att skrämma oss med helvetet? Det är ingen nöje för mig att stoppa era planer. Jag hoppas att ni förstår. Men som Ingrids förmyndare får jag lov att se till hennes bästa. Ja, det inser jag. Och nu vädjar jag till dig. Dra inte nytta av. Lämna flickan i fred under hennes utbildningsår. Annars handlar ni orätt emot. Nej. Sen kan hon ju välja själv. Det har jag redan gjort. Tyst, Ingrid. Kyrkoherden kanske har rätt. Men snälla kyrkoherden, jag är ingen barnunge längre. Jag vet vad jag gör. Kära barn. Jag har sett alldeles för många förhastade gifter. Jag vill inte se dig som en utsläpad hustru i ett olyckligt hem. Vi skulle inte bli olyckliga. Det blir vi bara när vi skiljer från varandra. Inte sant? Försök nu att se nykter på det här. När kan ni tidigast komma ut och få plats? Om 3 år. 3. Jag med. Ja. Hur ska ni klara det till bäst? Jag har mitt statsstipendium. Och jag har blindersättningen och ett studielån. Tycker ni själva att det här låter lysande? Vi får det inte värre tillsammans än var en för sig. Tvärtom. Det värsta är att ett problem inte löst med en examen. Det gäller att få en plats också. Ja, det är klart. Jag känner kyrkoråd och församlingsbor. Människor är inte barmhärtiga när det gäller att placera en person med ett handikapp. Nej, ni måste ha ett klart besked. Anser kyrkoherden att det är fel att jag håller på med min utbildning? Nej, naturligtvis inte. Utbildas på jag alltså. Men jag får inte räkna med något resultat av utbildningen. Så vitt jag vet så finns det inom Svenska kyrkan bara en enda blind organist. Allt det här om uppmuntrande bättre utbildning är tydligen bara båg. När det gäller så kommer vi inte in. Ja, men det har jag inte sagt. Anser ni inte jag har rättighet att göra det bästa av mina möjligheter fast jag är blind? Visst.
inte bara rättighet utan skyldighet. Ja, men då ska jag få lov att slåss för min existens. Att hoppas, att älska och att få min Ingrid. Ja, är vi nu där igen? Ja, nu är vi där igen. Snälla kyrkor, bli inte ond. Vi menar allvar. Vi vill gifta oss. Ni vägrar att ta mitt råd. Ja. Nåväl. Det lyser om söndag. Sein. Augustin, vad är det för fel med flagga? Märkvärdigt, det har aldrig hänt förr. Jag kan inte förstå vad det är som har mot oss. Men någon måste klättra upp och ta loss den. Gudskelov, han fick loss den. Oh, det måtte väl inte vara ett dåligt tecken. Är det galet så är det galet. Louise kan väl säga något snällt istället. Snällt och snällt, det är inte alltid man är upplagd på det. Ja, men tycker inte Louise att det är roligt att Skröders har ställt till bröllop för mig? Sa du roligt? Här har man gått och glatt så åt att se dig som bergarlärarinna och få heder och det. Ja, men det kan väl Louise få än. Jag ska ju fortsätta att studera. Äsch, inte nu när du har gått och styrt till det för dig på det här viset. Det har jag visst inte. Va? Är du inte med barn då? Nej. Varför gifter du dig då? Flaggan har fastnat på halvstång. Louise tror att jag är med barn. Jag undrar om de inte trampar i krokanen också. Hörru du, hör på mig. Vi sticker ifrån alltihop. Och jag har god lust till. Vi tar Augustins gamla bil och ger oss av. Och så ska det bli min dyrkade och ärade älskarina i 80 och långa år. Tror att vi blir välkomna då som klockapar på land? Mm. Vi som bråkar så för att få gifta oss. Ja, det är just det. Men du, vi vann på kyrkoheden. Ja, och därför är jag lite rädd för honom. Rädd? Han kommer att säga tyst till mig hela tiden. Vet du vad du gör? Du skäl Ingrids riktiga liv ifrån henne. Nej. Jag, Bengt Wildecker. Jag, Bengt Wildecker. Tager Wik, Ingrid Maria Olofsson. Tager Wik. Ingrid Maria Olofsson. Nu till äkta hustru. Nu till äkta hustru. Att älska er nöd och lust. Att älska henne i nöd och lust. Och till ett vårtecken. Och till ett vårtecken. Giver jag dig denna ring. Giver jag dig denna ring. Jag, Ingrid Maria Olofsson. Jag, Ingrid Maria Olofsson. Tager dig. Bengt Wildecker. Tager dig, Bengt Wildecker. Nu till min äkta man. Nu till min äkta man. Att älska dig i nöd och lust. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårtecken. Och till ett vårtecken. Mottager jag denna ring. Mottager jag denna ring. Vill du hoppa av? Det är för sent. Tåget är redan gått.
Hör du hur ljuden sjunger? Det är mest ditt hjärta jag hör. Bengt, har det gått upp för dig att vi reser bort tillsammans? Ja, och det är inget vanligt tåg. Det är fint.